Vintern har bitit sig fast med kall luft och klart väder. Ett perfekt tillfälle att dra på sig snöskorna och testa den nya pulkan ute på myrarna. Trots minus 22 grader väntar en fantastisk kväll under stjärnorna och den varma lägerelden. Välkommen till Scandinavian Wilderness och en vintertur i Florarnas naturreservat. Snöskorna är fastspända och pulkan ligger redo bakom mig. Jag ser fram emot att ge mig ut på tur igen. Jag lämnar grusvägen bakom mig och ger mig in i skogen mot myren på andra sidan. Området verkar helt öde, precis som jag hoppats. Jag har tagit ledigt från jobbet för att kunna vara här på en vardag när det är som lugnast. Solen skiner och alla förutsättningar pekar på att det här kan bli en toppentur. Det enda som skulle kunna ses som ett orosmoln är datumet, fredagen den 13. Men det är inget jag lägger någon vikt vid. Det är besluten man själv tar som avgör hur turen blir. Då var det dags att ge sig ut på tur igen. Det var länge sedan sist. Och den här gången så är jag i Florarnas naturreservat. Så jag tänkte gå en liten tur här på myren och övernatta vid en liten myrholme skulle man kanske kunna kalla det. Så jag har tagit kanske inte den jobbigaste biten, men jag har gått lite genom skogen, en väldigt kort bit. Men jag tror att det kommer mest vara öppen myrmark här nu. Så fint väder, mycket snö, öppen myrmark, kommer nog bli väldigt bra. Jag startade min vandring i Florarna vid parkeringen vid Stormon. Planen är att gå oledat över myrarna med siktet inställt mot Grillholmen. Där har jag varit en gång tidigare under en hösttur och verkade då vara en trevlig plats att slå läger. Namnet antyder även att det finns ved där, vilket kan vara passande eftersom prognosen säger att det ska bli minus 21 grader under natten. Florarna är ett stort naturreservat, ungefär mellan Uppsala och Gävle. Sist jag var här övernattade jag i Gammelåkojan, en av flera öppna stugor som finns i naturreservatet. Jag har sedan dess haft planer att fortsätta utforska Florarna och det finns flera andra öppna stugor som verkar trevliga. Jag tror det är totalt 5 stycken inom naturreservatet. Men den här gången blir det en vintertur och övernattning i tält. Och tanken är att de öppna myrarna ska vara en bra plats att pröva med nya pulka på. Jag har också fått höra att det brukar vara lite mer snösäkert här än områden runt omkring. Och även om det inte var någon dramatisk skillnad så stämmer det nog att det var aningen mer snö här. Det är första gången jag använder pulkan på en tur och jag kunde inte vara mer nöjd. Jag är min vana trogen och försöker hålla det enkelt och prisvärt när det går. Pulkor kan lätt dra iväg i pris, men det här kan nog klassas som en budgetvariant. Jag betalade runt 750 kronor och det är inklusive frakt. Trots det tycker jag inte att den saknar något i grunden. Däremot behöver man göra några enkla modifieringar, fixa en draganordning och se till att lasten hålls ordentligt på plats. Min första idé var att använda gummistroppar och sedan få till något nätliknande för att hålla packningen på plats. Men jag blev inte riktigt nöjd och övergav den idén. Istället drog jag ett fast rep genom hålen längs pulkans kant för att sedan dra ett till rep genom samma hål fast omvänt. Då får man en sammanhängande slinga runt hela pulkan med gott om fästpunkter. Ovanpå det satte jag 2 fasta slingor i elastiskt rep som håller packningen på plats initialt. Som packpåsar använder jag 2 IKEA-påsar som bas, vilket funkar perfekt, även om det kanske inte är optimalt i tuffare förhållanden.
Till sist så säkrade jag packningen med bagagestroppar och var väldigt nöjd med resultatet. Som draganordning använde jag ett stumt rep som jag drog genom öglorna och satte karbinhakar på. Det jag var mest osäker på i början var selen. Jag använde helt enkelt min vanliga ryggsäck som dragsele. Det kändes lite överflödigt när den ändå var tom, men i praktiken fungerar det både bekvämt och smidigt. Så det kanske inte var en så dum lösning ändå. Allt som allt landade hela setupen på cirka 1000 kronor, vilket jag tycker är svårslaget. Kanske inte en uppsättning man tar ut på en längre expedition, men för ändamålet kunde det knappast ha fungerat bättre. Och det fina är att man kan alltid bygga vidare och förbättra. Himla fint här idag alltså. Och verkligen tur med vädret verkar det som. Men det ska ju bli väldigt kallt i natt. Prognosen säger att det ska gå ner till 21 minus. Det är lite intressant. Då är det faktiskt kallt. Jag har nog aldrig sovit ute så kallt förut. Men det är kul att testa på. Jag tror inte det kommer vara något större problem. Här är ett vattendrag. Och jag är inte direkt orolig. Men man ska väl alltid vara lite försiktig när man går över. Men det är nog rejält tjockt med is. Att dra pulka med rep eller schacklar verkar det finnas många åsikter om. Generellt kan man säga att rep ofta fungerar bättre i skogsterräng, där det lätt blir många snäva svängar, medan schacklar kommer mer till sin rätt på fjället. Jag har egentligen ingen större erfarenhet av det här, men det låter fullt rimligt. Jag kommer fram till att det är bättre att bara använda en av mina stavar för balans. Då har jag andra handen fri för att styra pulkan. Nackdelen är nog endast kosmetiskt, att man ser lite äldre ut än vad man är, men det får man ta. Det var faktiskt lite mer skogsterräng än vad jag hade räknat med, och det blev en hel del zigzackande mellan träden, och då var den andra staven mest i vägen. Då var jag framme vid Grillholmen där jag tänkte att slå läger.
Då är jag framme vid grillholmen. Här ska jag slå läger. Det finns ved, det är trevligt. Men jag har inte hittat den så att säga perfekta tältplatsen än. Så jag ska reka lite här och se vart jag slår upp tältet. Här fanns det gott om ved. Härligt. Då blir det en rejäl brasa i natt. Jag är inte nöjd med tältplatsen, men det finns egentligen ingen som är bra. Så det här duger. Då var tältet uppe i alla fall. Börjar få lite ordning här nu. Tältet har kommit upp. Jag ska ta in sovsäckar och liknande. Och sen är det väl dags att fixa lite ved inför kvällen. Men överlag så måste jag säga att jag tror att jag har alla förutsättningar på plats för att få en väldigt trevlig kväll här i natt. Solen börjar gå ner nu. Men det är minst en timme kvar av dagsljus skulle jag säga. Det är gott om tid för att ordna sånt som är enklare under ljusa förhållanden. Och nu har dagens första missöde visat sig. Jag skulle packa upp och en av mina vattenflaskor var tom. Så funderade jag först om jag glömde fylla den. Men sen visade det sig att den har ju läckt i väskan. Så bland annat ett par byxor är inte riktigt brukbara. Men det är inte hela världen. Som tur är, det är inget kritiskt som har frusit och blivit blött. Natten bjuder på många olika ljud. Jag hade hoppats få höra ugglornas rop, men de uteblir. Det mest framträdande var ett ljud som bäst kan beskrivas som gnällande hundar. Att det skulle vara hund kändes inte sannolikt när det är så öde och mitt på natten. Tankarna går istället mot varg. Samtidigt vet jag inte riktigt om rävar, eller något annat djur för den delen, skulle kunna ha samma sorts ljud. Oavsett vad det var så var det häftigt att få uppleva. Det börjar bli sent och det är dags att krypa in i tältet. Allt har gått smärtfritt under turen och det finns egentligen inget jag hade önskat annorlunda. Det enda som blev lite tråkigt är att kylan tog hårt på batterierna och filmandet blev lidande. Det var minus 22 på morgonen dagen efter och det var en väldigt vacker morgon i det frostbitna landskapet. Men det blev tyvärr inget jag kunde dela med mig av den här gången. Har krypit in i tältet och det är dags att gå och lägga sig. Det har varit en riktigt toppen dag. Enda problemet är att det är ganska kallt ute. Och även om det är lugnt med temperaturen här i tältet så har det satt sina spår på elektroniken och på batterierna. Så jag har inte riktigt kunnat filma i den utsträckningen som jag hade önskat. Och med det sagt så blir det här antagligen det sista jag filmar från den här turen. Så har du tittat så här långt så säger jag tack så mycket.
Och jag hoppas att vi ses i en framtida video. Hej då! Om du tyckte om filmen får du gärna prenumerera på kanalen och lämna en kommentar. Det betyder mycket och hjälper mig att fortsätta göra fler filmer framöver. Tack så mycket!